Tvillingar ska vi prata om i vårt tema den här veckan. och det har vi gjort. Idag så ska vi prata om de speciella band mellan tvillingar som många enäggstvillingar har. Men vad händer då när en av tvillingarna dör och den andra blir ensam kvar? Hur blir livet? Johanna eh, Granfält, välkommen hit. Ja, Tack så mycket. Och, eh, du är tvilling med Emma, som inte finns längre. Ja, precis. Mm. Och Det här är inte så länge sedan 2019, som Emma dog. Ja, det var ju den 25 december som det hände. Och Sen så var det en utredning på tre dagar där om hon var hjärndöd. Mm. Så att den 28 då så stängde de av. Mm. För, för att Emma valde att ta sitt liv? Ja. Ni har ju haft en uppväxt som... Det jag nästan aldrig hört något liknande. Och du har heller aldrig, du eller dina syskon, för det finns en bror med också, två år äldre än ja, ni precis Fredrik. Ni har aldrig pratat om det här mer än med varandra? Eh, jo, vi har ju pratat väldigt mycket om det här. Eh, ni tre har pratat? Ja, vi tre och sen även jag och Fredrik också mm. eh, väldigt Min mycket. Ja, men utåt sett så har ni... Hållit tyst? Ja, det har vi gjort. Alltså, det har ju varit så att man, har, man har ju varit tvungen att vara tyst. Mm. För är det så att man inte har varit det, så har det blivit konsekvenser. Och de mm. konsekvenserna har man inte velat ta, Nej. kan jag säga. Det finns en bild vi har mm. på två jättesöta tvillingflickor i rosa klänningar. Vi ska titta på den bilden. Eller blommiga klänningar. Jag vet inte vem som är du. Ni är så lika. Ja, vi är väldigt lika på den här bilden. Vem? Men jag och min bror kom fram till att det måste vara jag som är till vänster. Jaha, du kan inte själv Nej, riktigt. jag kan inte det. Jag ser Nej. inte Det riktigt faktiskt. Och det, det här ser ut som en riktig idyll. Och det var det också där ni växte upp på många sätt. Runt ja. omkring ert hus, ett hem. Ja. En litet ställe med... Många barnfamiljer. och Det skulle nästan vara den där ja, lyckliga gatan. Liksom. Mm. Mina föräldrar flyttade jag dit för att de hade köpt hus och ville starta ett liv med oss mm. barn. där. Sen hände någonting som totalt förändrar ert liv. Det är att pappa krockar med träd och bryter. Ryggen? Är det det han gör? Ja, han blir förlamad från midjan och neråt. Då, ja. Så att, eh, Han hamnar i rullstol. Mm. Och, och försvinner från er ett tag, för att han ligger ju på sjukhus. Ja, i ett år ligger han på sjukhus. Mm. Eh, Göran. Eh, men eh, sedan den dagen olyckan eh, inträffade så förändrar ju det livet för oss alla ja. där hemma. Och Det här leder mm. ju till, om vi ska... bara, för Det är så otroligt många detaljer. Är det att att mm. det dina föräldrar skiljer sig, och ni blir kvar hos pappa, som då är förlamad. Och det blir ett jättetufft liv för er. Ja, det blir ju verkligen det. Alltså, vi är tre barn kvar med en pappa som sitter i rullstol. Och vi var ju inte gamla då, vi var ju 7–8 liksom år. Och, eh, pappa vägrade ju också att ta hjälp från hemsjukvård och så efter att han hade kommit ifrån sjukhuset. Så att det funkade i princip så att vi blev assistenter. Sen så var det också så att min pappa mådde inte jättebra efter den här krocken. Han blev helt personlighetsförändrad. Så att det blev att han började med alkoholen för att han hade så stor sorg, liksom, att han mm. hade blivit förlamad. Han hade starka tabletter som han var tvungen att ta för värken. Så att det blev att han blev helt personlighetsförändrad och det till den negativa sidan. Alltså elak. Du och Emma var ju väldigt nära varandra mm. eh, hela tiden, och hela livet. Och ni gick till skolan, precis som er bror och Fredrik gjorde också. Mm. och hade fått lära er att man berättar ingenting om hur det är hemma. Nej, man gör inte det. Mm. Eh, utan Vi skulle visa upp en fasad om att, vi, att det inte fanns några problem. Mm. Eh, helt enkelt, Det var ju så det var. Och där hemma fanns ingen mat. Nej, det fanns inte det. Först och främst så skulle ju pappa liksom försöka betala ett stort hus som vi hade. Eh, och eh, sen så De pengarna kanske räckte bara en, en vecka, då, ett par dagar. Eh, sen så fanns det inga pengar till att köpa mat utan eh, det var ju det att vi fick ju liksom ta den maten som fanns i skolan. Mm. Eh. När, när pappa sen... för Han åkte in och ut sen på sjukhus när och skulle opereras och så. Mm. Då då, var det så att ni ljög och sa att morfar och farfar skulle komma? eller vad hände? Ja, alltså, vid de här perioderna då när pappa var tvungen att åka in till sjukhus till och från då kunde vi vara ensamma som i huset i fem veckor. Men då var det ju vår storebror då, som fick ta ansvar för mig och min syster. Sen så hade vi ju släktet på pappas sida som visste mycket väl om att vi var själva, men valde inte att agera. Mm. Men Ni är fortfarande väldigt unga. väldigt små. Hur, hur gamla mm. var ni då? första gången pappa försvann? Fem ja, veckor. Alltså vi, jag kan minnas det som att vi är strax till sju. Sju år, ja. och, och er bror är nio år. då är två ja, år äldre. Och ni skulle då klara er själva. Och, hur gjorde ni det? Nej, utan, alltså det var ju Från det att pappa var med i olyckan så var det också det att man fick bli vuxen. Man fick ju ta väldigt mycket mer ansvar. Man fick ju tvätta sina egna kläder, Man fick liksom klippa gräsmattan... Man, alltså, saker som man gör när man är vuxen, det gör ju också att man lägger på... Det fanns det finns på ett ingen Du sa till mig när vi pratade med varandra mm. tidigare att han hittade ibland några makaroner. Som... Ja, makaroner som brorsan skulle försöka göra till oss, mm. mig och Emma. Då liksom. mm. Mer än så fanns det inte, om det fanns kanske en hörnekaka längst in i frysen. som var två år gammal. Mm. Det var lite så det var. Och Då Men blev så småningom skolan på ett sätt räddningen, för ni åt skollunch. Jag kan också minnas att jag och Emma vi, vi tog ju med oss knäckebröd från skolmatsalen, mm. också, som vi gömde och tog med oss hem. Mm. Och Fortfarande så är det ingen vuxen som reagerar. Nej, utan det var väl ett år i skolan där som en lärare reagerar lite grann och frågar pappa då, mm. hur vi mådde där hemma. Men min pappa säger man inte emot på den tiden. Utan Han hade ett väldigt hett temperament som också gjorde att andra blev väldigt rädda. Han satte skräck. Alltså, Gör du, Säger du någonting så får du en konsekvens och då kan jag lova dig att du är jag efter dig. Liksom. Mm. Det var på den nivån. Så att... För ni var rädda hemma hela tiden? Ja, det var ju det. Man var alltid rädd. När kommer pappas temperament in i bilden? Det var ju det man var rädd för. Mm. Så... Vad hade du och Emma, skulle du säga, för, för relation under den här uppväxten? En väldigt stuttande unik relation. Alltså, normalt sett så hade man ju... Liksom, ja, man har en mamma och pappa. Min mamma och pappa var min syster, mina vänner var min syster. Alla de som var en ny kille ja, var min syster. Mm. Det var ju det. Hon var ju allt, hela mitt sociala nätverk. Och I skolan så hade ni också tufft med kompisar och så. Mm. Ni var utsatta för mobbning? Ja, oss... lågstadiet och mellanstadiet var det som var värst. Sen när vi började till sexan, mot högstadiet där då började vi få tre vänner då, som mm. vi hade lite, sådär, lite kontakt med. Visste de vad som hände hemma? Nej, de visste inte det. Men det var många gånger också de frågade också varför de inte fick komma hem till oss. Någon gång. Mm. Det var ju också frågan. Fredrik, er bror, han flyttar eh, mm. så småningom. Eh, då är han 17, va? Ja. Mm, och ni är kvar fortfarande mm. i den här eh, missären som det låter som. Väldigt mm. mycket. Du, va, va, hur, när tonåren kommer, hur mår ni två då? Eh, vi mår ju inte alls bra. Eh, alltså, redan i tonåren, eh, så... Kan jag kan minnas så att jag och Emma vi kunde sitta ihop och planera liksom, att avsluta vårt liv ihop. Hur vi skulle göra, och hur vi skulle gå tillväga och hur vi skulle liksom kunna få friden i kroppen igen. Det var ju liksom det vi planerade. Mm. Vi mådde ju inte alls bra. Det var jätteångest. Och på den tiden så fanns det inte heller jättemycket information om det. Mm. Så det var liksom att Man fick försöka söka själv i sin kropp efter vad är det här jag går igenom. Mm. Vad är det jag känner? Mm. Eh, och där kunde vi ju luta oss mot varann väldigt mycket, jag och Emma eh, och stötta varandra där och då. Mm. Eh. Du, det, det som också händer är att ni läser, så där som man mm. ibland hör om enäggstvillingar. Ni kunde känna, även om ni inte var i samma rum, hur den andra mådde. Ja, ja så var det ju verkligen. Eh. Det, vi, alltså Emma har ju räddat livet på mig, kan man säga. För att det var ju en gång då jag kände att jag inte orkade med livet och då försökte jag försvinna. Och det började med att vi säger hej då till varandra på morgonen. Och hon skulle gå mot skolan och jag sa det, att jag orkade inte gå till skolan. Och hon går mot skolan och sen när hon kommer dit så känner hon som att det är en känsla som bara är helt fel. Hon mådde inte alls bra. utan hon, Det enda hon fick upp i huvudet var bara Johanna, någonting har hänt. Mm. Hon försökte söka mig på telefonen, men jag svarar ju inte. Mm. Eh, och till slut så kände hon bara, nej men jag måste hem för det är någonting som är fel. Mm. Eh, då hittade ju hon mig livlös där. Mm. Eh, och jag fick ringt ambulansen och jag fick ha kommit in på sjukhuset och fått den hjälpen mm. jag behövde. Sen, sen är det så med er två att den ena mm. mår bättre och, och den andra sämre. Ni hjälper varandra växelvis. Ja. Men det som förändrar livet, som skiljer er åt, det är att du när du är väldigt ung, fortfarande kan man säga, 22 mm. är du va, när du får Leon, din son... Ja, precis. Och Då händer någonting med dig, vad jag förstår. Mm. Som gör att jag mår sämre? Menar du ja, att du bestämmer dig för att nu måste du, nu har du någonting att leva för. Ja, du menar så. Jag, när min son kommer... Så jag minns ju det väl, att när jag fick upp hand på bröstet där och fick mm. se honom för första gången, så fick jag som en emferi i kroppen som jag aldrig någonsin hade känt innan. Och Det var ju lycka, ren lycka. Mm. Och efter det... Han, han, han räddade ju livet på mig. Mm. Och Det är... blev på något sätt också Emmas barn, har du sagt. Ja, det blev ju det. Våran son, brukade hon säga. Mm. Hon sa det till Leon ofta att det där är inte din mamma, jag är din mamma. Mm. Så att, vi har ju liksom uppfostrat honom tillsammans, kan man säga. Mm. Hon var ju, eh, du var ju modig på många sätt som skaffade barn. Hon var ju modig på ett annat sätt. Hon var en av Sveriges främsta kvinnliga road racers. Ja, precis. Vi har ju en bild där Emma åker. Vad är det, två hund, du satt bak en gång. Och, ja, eh, hon skulle köra mig på en sväng en gång och eh, så sa hon det att hoppa upp här på höjen så ska du fanimej att känna på grejer. Och det gjorde jag och jag satt där bak och sen så eh, började hon växla upp och i en väldigt hög hastighet, mm. över 200 kilometer in i tunnlarna och det är eka och det är dungna och... Jag börjar känna hur jag börjar skaka och liksom, ja, dunkar till henne. Då liksom... Stoppa, stoppa jag fixar inte det här. Och hon sitter liksom ju innanför. Där men, men hon kände sig fri där när hon körde? Sådär. Ja, hon kände verkligen frid. Mm. Hon sa ju att det rensar hennes huvud, det får henne mm. att tänka på annat. Sen händer det som eh, du har varit orolig för väldigt länge, eftersom... Emma mådde dåligt i perioder, riktigt dåligt. Och mm. Du hade försökt hjälpa henne, att få hjälp och hon fick inte den hjälp hon behövde. Och det är att du får ett samtal. Är det din pappa som ringer då? Ja, det är pappa som ringer mm. dagen efter jul. Och, mm. um, uh, han är väldigt orolig femma och vill att jag ska ringa henne. och försöka få tag i henne. Mm. Och, uh, det gör jag, och hon svarar inte. Eh, och därefter så eh, ringer jag till killen då, som hon träffar. Eh, och Då går han och kollar efter Emma och sen så skriker han bara nej, för helvete, Emma, så läggs ju telefonen på. Mm. Eh, då hade han ju hittat Emma eh, mm. hängde Och då är du... Eh, Emma dör sen på sjukhuset. Mm. Och du är kvar med och är gravid. Ja, precis. Mm. Eh, och jag tackar gudarna idag för att jag var det, att jag var gravid. För Jag tror inte jag hade fixat att vara kvar mm. annars. Det är för, mm. för stor osorg att bära på. Mm. Nu, kunde, nu hade jag ändå ansvar för en människa till. Så mm. Det var lite så jag fick det tänka. Det blev en liten dotter. Det blev det. blev Klara. Klara, som finns kvar i dig. Jag vet att Leon, din son som är tio år, har betytt väldigt mycket. Mm. Han sa någonting till dig där när ni var på sjukhuset. Och tog farväl av Emma. Vad sa han? Till dig? Ja, när jag mötte honom då så kom han ju med stora mm, armar och tårarna kört på honom. Och Han eh, kramar om mig och så säger han det att eh, snälla mamma var inte ledsen, för du är ju Emma. Eh, så att Det betydde väldigt mycket. Mm. Eh, barn är kloka, på något sätt. Mm. Eh, det var som att han ville förmedla att ja, men, du vet mm. ju att du är Emma. Du har ju henne kvar, du, hon sitter i dig mm. liksom. Du, du, du har valt att berätta om det här. Eh, vi pratade länge, du och jag, går, för att mm. Du säger att du vill bryta tystnaden och ljugit, ni har ljugit mm. hela ert liv mm. om hur det egentligen har varit. Ja. Vad är det som gör att du vill göra det? Det är ju mycket på grund av det som jag har varit med om, att man har tystat ner. Att man, har, att man nästan ska skämmas för att man inte mår bra eh, överhuvudtaget. Bara det gör att man... Alltså det är ju inte på det sättet det ska behöva vara. Man ska ju kunna vara den man själv vill. Mm. Så att, det är ju ett trauma som ni har varit med om som barn. Ja. Och din pappa finns inte längre, idag men du har tagit hjälp nu på en trauma och fått bra hjälp, låter det så. Ja, jag får väldigt bra hjälp mm. på traumaenheten i Uddevalla då, där jag går till en psykolog och jag har även en läkare mm. en sjuksköterska som också ringer och hör av sig. Och de är väldigt duktiga. Mm. Du, det, det, det som jag frågade om i början här hur det är då som enäggstvilling med det här väldigt speciella bandet som ni hade och som många vittnar om, att bli kvar ensam. Eh, är det som Leon säger, att ni, du är två i en person? Ja, det är lite så. Mm. Det är verkligen det. Eh, mm. Att mista Emma var ju det värsta som någonsin skulle kunna hända. Mm. Hon har ju varit hela min trygghet i hela mitt liv. Du bär ett halsband. Eh, Nej, jag egentligen två halsband. Ja. Eh, och det här är ett halsband som ni fick när ni tog studenten, Ja, precis. som du fick sen av Emma. Ja, jajamän. när hon låg på intensiven där när vi kom så fick man ju hennes tillhörigheter i en brun påse. och Där låg det halsbandet. Mm. Och Det har jag mm. inte tagit av mig sen dess. Utan mm. det. Du, jag vet att du också fick ett brev. Du ska få läsa. Några rader, bara för det var viktigt för dig, ja. som Emma skrev till dig. och lämnade kvar. Ja, det gjorde hon. Min fina Hanna, min tvillingsjäl. Jag älskar dig något fruktansvärt mycket. Jag vet att detta kommer att krossa ditt hjärta när jag är borta men lova mig att fortsätta livet ihop med Leon. Han avgudar dig. Jag kommer alltid att finnas kvar inom dig och ditt fina hjärta. Jag kommer att vara med dig i allt du gör. Jag kommer att vaka över dig hela tiden. Älskar dig otroligt mycket. Och Jag kan inte ord beskriva hur mycket jag älskar dig. Förlåt för att jag tjötar på dig ibland. Men det gör jag endast för att jag varit orolig att något ska hända dig. Utan dig finns inget liv för mig. Krama och gör en Emma och Leon-puss och krama hårt om Leon och viska i hans öra att jag älskar honom. Och lova mig att alltid stå vid Leons sida. Johanna, det gör så ont att säga hej då, men vi kommer att ses igen försök att kämpa tills dess, min andra hälft, min starka Hanna Fan vad jag älskar dig och Leon Du och jag, Hanna, din hand håller jag alltid Nu har jag äntligen fått frid Emma, din tvilling själv. Jag vill att du ska ha mitt Emma-halsband Det kommer alltid att skydda dig mm. Så Det betyder väldigt mycket. Det gör det. gör du, det var väldigt bra att du kom och berättade. Ja. Och jag vet att det är många som lever dels med psykisk ohälsa och många barn som far illa. Mm. Och jag vet att du vill att man ska kliva in och försöka som vuxen se vad som händer när man anar att någonting är fel. Ja, precis. Och Det är väldigt viktigt att sträcka fram den där handen och fråga behöver du hjälp eller mm. eh, fråga hur den personen mår. Det är ja. väldigt viktigt. Hoppas de som tittar nu äh, lyssnar på de här viktiga orden. Ja, det får vi verkligen hoppas. Tack för att du kom hit och berättade. Ja, tack själv. Tack. Tack.